förskräckligt oväsen i för. Fy 17. Skräpa ner och föra oljud. Mitt i stan. Det är för bedrövligt. Usch! Vem fan är du? Åja, försök inte att vara uppkäftig. Mitt namn är Ture Björkman. Jag är stadsingenjör och har en del att säga till om i den här stan. Och jag har inte tid att stå här och diskutera. Försvinn för helvete! Och visa dig inte mer. För oss som mäler det. Det lovar jag. Lugna dig.